Tja, välkommen till dagens video. Hoppas ni har bra dag, det har jag. Jag har dock jävligt stressigt. Så jag tänkte bara starta den här kameran. Den filmar i 30 minuter. Sen så pausar den. Eller stänger av. Så jag tänkte bara starta den. Skynda mig allt vad jag kan. För att jag har lite bråttom så jag måste sticka snart. Men vi har då ett projekt idag. Den här badboyen som ni ser här. Nu har jag inte visat allting. Men jag har slipat bort. Här står ju Twincam 16-valve och sånt här. Jag slipar bort det som jag har på den andra. Jag tycker det är snyggare. Och sen har jag köpt lite skrymplack som ni såg. Så jag tänkte egentligen bara slipa över detta en gång till. Spraya på denna och se hur det blir. Så let's go! Så jag tänkte bara skotta ner denna lite så att färgen har någonting att fästa i. Och sen så sprayar jag på och hoppas det sitter liksom. Jag vet att man egentligen ska använda en annan grund för aluminium och bla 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 bla, men vad fan tid det är. Det viktiga när man gör sånt här tycker jag är att man ska veta om man gör det rätt, sen bara skita i det. Och bara göra det på det roliga sättet så att man får gjort någonting. Det viktiga är ju ändå att kunna om man gör rätt liksom. Och när man väl kan det, då får jag göra hur mycket fel man vill. För då kan man bara säga att liksom, ja men jag försöker inte. Men vet man inte, det blir dåligt, då blir det bara dåligt liksom. Så där måste jag säga till mig själv för att jag ska känna mig bättre när jag gör sådana dåliga. Men. Här i mitten är ju röv alltså. Det är ingen som ser det sen ändå, för det kommer på en sån här kåpa, kolla. Schmack! Så sitter den sen. Skitbra. Kanske jag har tvättat bort, det var sån vitt skit här innan. Stod gnuggade med en tandborste i någon timme igår typ. Det blir bra. Tvätta av den här liksom. Tejpa ut de här jävlarna kanske. Så jag har en ordentlig maskeringstejp så det blir eltejp. Tjuff tjuff så klart. Jättebra. Nu får ni se egentligen den riktiga sidan hur jag egentligen är. När jag inte är skitseriös Arne och bygger en massa fina plåtar och sånt. Då är det så här det går till. Oh, jättefin, jättekul. Pop. Done. Ska vi elda. Här har vi min balja som jag gör allt skitigt i. Det blir nu ett lackbås idag. Ställer man den där. Ska vi värma upp den lite. Plus att nu bränner vi bort alla fetter, eventuella fetter och vad heter det? Break clean och sånt skit som kan ligga kvar och fucka upp liksom. Och så värmar vi upp den så att den fan torkar fortare. Typ. Än så länge har vi hållit på 10 minuter så det är ändå rätt bra. Nu har jag ju slipat den här och liksom gjort den fin innan detta här. Så att det ligger ju kanske 2 timmar på den i tid innan detta. Ja, nu varm och god. Sätter vi ner er här. Så, oj. Jag kan stänga av. Skaffa. Man lackar man till, lackar ner till alla kanterna först. Så det är jobbigt att få färg på dem. Sen är man liksom klar med det sen. Så viktigt att alltid tänka på vilka delar det är som syns mest sen när man håller på också.
Så alla utvändiga kanter är viktigast för lakter, för det är svårt att få i dag sen. Så här är bokstäver och sånt, det är skitviktigt. Det är svårt att få in färgen i alla hörnen. Men jag förbättrar. Jag tänkte att jag kanske ska slipa bort liksom själva bokstäverna så de blir bara aluminium sen. Men alltid runt om vill man ju ha liksom fint. Så jag har fått tips av Felix. Han har gjort detta på sin BMW, eller nej, Beamer i en Volvo. På sina ventilkroppar. Och då ska man tydligen varma det, får man bara spara på så här så blir det liksom ingen vinkel. Man måste varma på den lite sen när den torkar till. Bak syns inte så mycket, men man vill ändå vara lite noga när man ändå gör det. Kolla, konstiga vinklar och sånt om man har missat någonting. Så. Stämmer man det? Skär med locket. Så nu kommer den skittråkiga delen när jag låter detta här torka ju. I ain't about that life, so I'm gonna get and go and get the varmepicka and we're gonna warm it. Because klockan is very much and I need to go. Det värsta är, jag står och tittar nu och tänker, fan alltså jag har sprutat torrt lite här och var, men det är antagligen som den börjat ynkla sig. Men man blir nervös. It's my first time liksom. Antagligen där ligger lite mindre färg så ska ynkla sig tidigare. Därför ser det helt flammigt ut nu, ni ser det kanske inte riktigt men ni får komma med här. Prova här bak först och se om det funkar med detta här eller vad som händer. Vi kanske måste vänta, det är ju katastrof alltså. Ain't nobody got time for that. Jag gjorde alltid pressliden också. Det tog för lång tid för färgen torkas, tog alltid varmstol och köttet. Det bubblar sånt ibland när man kör för länge. Man har lärt sig den hårda vägen. Okej, det har inte gått en halvtimme än, men batteriet dog. Men jag tror fan man måste vänta så till den har torkat lite innan man kan skrynkla den. Får jag nämligen inte börja skrynkla här bak nu? Jo, kolla! It has begun. The skrynkel has begun. Här har jag varmt som fan. Nu kör vi. Nu jävlar, var fan är pinnen? Nu jävlar ska ni försöka på grejer. Här har vi pinnen. Nu har de börjat lite wrinkle här bak. Det tar bara 10 år. Nu kör vi. Kom igen. Nu jävlar åker vi. Det börjar som sån skitstora, sen blir det sån små wrinkles efter det. Nu ser jag använder vi snart framme över pluggen. Fan vad nice det blir. Jag bara ställer ut på här borta igen. Men därför, jag hade den här videon lite så här halvt uncut. Jag kan bara klippa bort när jag hämtar grejer och sånt. Sen får ni vara med på resten liksom. Då ser ni hur hela processen går till. Jag tycker att nu har vi fan wrinkle alltså. Kolla här. Det var det sjukaste jag någonsin varit med. Problemet är att vi kommer inte kunna montera den här direkt eftersom man får inte röra den och så. Men ni känner ju mig så den här jäveln ska ju på snabbare än kvickt. Vi ska bara wrinkla till den här nu så det är dags att montera. Oj vad fett det är. Det är rätt varmt också som det ska vara. Det ska vara typ 60 grader när man ska wrinkla till sig. Så kan bara vatten inte vara varm nu liksom. Vi ser ju varmt mer innan. Vad fan om vi är klara så. Jag vet inte om det blir mer wrinkle eller man varmar mer eller mindre eller vad som händer liksom. Men känner vi börjar bli rätt så farliga nu. Vi kanske kan ta tejpen nu om det inte är stelnat helt liksom. Kolla den här vält och skiten rätt ner i lådan. Fan, det är bättre man ska göra med eltejp.
Det är easy game att ta bort det sen har den alltså när den är så här. För att typen är jätte, sitter liksom inte fast och bra heller. Jag tar bort den till bänken istället. Kan jag inte göra det? Oh, jävlar vad det är. Okej, ett och två och tre. Så jag ska bara ta loss värmepickan. Stoppa i lampan. Nej. Stoppa i lampan. Kom. Här har vi den i all sin prakt. Det har stått att det går 5 minuter på detta klippet. Så kan jag räkna ihop och skriva hur lång tid det har varit totalt. Kolla, här inne blir det en sån mini-wrinkle. Men det kan vara inte så mycket färg där. Det är liksom en tjockare färg och då blir det tjockare wrinkles. Men det blir nice ju. Ja. Med kolfibern i mitten då sen. Det blir kul. Frågan är om man ska ta bort dem. Eller inte. Jag stoppar i den utan att ta bort det. Och sen så får vi se. Kolla. Nu ligger den på plats. Det blir ett jävla lyft alltså. Nu ska vi bara se om vi kan jobba in alla packningar. Jag brukar göra så här. Det tycker jag är lättare att stoppa ut packningen längst ut till kanten liksom. För då kan man inte peta in den. Jobbigt bra ut den och lätt att peta in den liksom. Jag vill inte skruva ner den för hårt nu. För jag vill egentligen inte att den ska röra färgen nu. Så bara skruva ner den så att den ser bra ut. Ja, jag har redan gjort mark i den. Ja. Det är ju därför man ska vänta. Så man ska vänta 48 timmar innan man rör den. Men så tänkte jag att vem fan löser på det. Ha! Det blir svinkul till. Skitnöjd. Men ni ska få en lite före efter nu. Så här ser det ut innan. Och så här ser det ut nu. Ha? Coolt. Så jag har lite andra planer. Jag ska bygga en sån frontmount intercooler. Nej, vad heter midmount? Jag vet inte. Men det kommer senare video. Den ska sitta här inne precis framför kylaren istället för där nere över lägsta punkten. Så jag kan köra lågt utan att jag är rädd att paja den. Och jag ska göra en sån trippelpass kylare av denna här. Så det också kommer en video på hur man gör det liksom. Så ska ni få se det. Och då kommer liksom tryckraren bara gå så. Tjuff. Tjuff. Istället för så. Oh, in där och upp där och hela. Liksom så. Så trycker den kommer bli typ en meter kortare, men detta var allt för idag. Tack för att ni tittar och så ses vi i nästa video.